Se alguém se pling, pling, pling bom, ding dong, cancha. Não é da mamãe que diz. Vou colher de haste. Será que é a sua da haste? Ja, måste gå in sen. Vänta. En tur.
Nu måste du komma in. Oj! Vi kan ta lite KN här. Jag tror vi må pröva den säkert. Jag prövar den. Jag prövar KN. Kasper, vi skriker ut. Kan du sända den? Ja. Kan du sända den?